Idag är det söndag. 4-5 dagar kvar till Elmia, fast jag ska vara där om 2. Och imorgon ska jag testköra. Men nu ska vi försöka gräva fram bilen här bakom lite grann. Och sen ska vi ta ut den och ska vi köra in här. Vi är hos Jonas Melander i Sala faktiskt. Ska ta och foliera min bil. Här på den nya dekoren ska ni få se hur man gör det. Ja, så ska vi skita om armbågarna eller vad fan man nu säger. Och så ska vi få fram bilen som är här inne. Så, ja, det blir skoj. Nej, men det ska göras. Nu har vi stått här en hel dag i Sala och klistrat. Så vi har fått bilen att se ut så här. Så är det greja på för fullt. Det är några dagar kvar till Elmia. Och ja, vad säger vi, Johan? Hur känns det? Top fucking notch. Ja, så han har några små grejer kvar att göra. Sen får han fara hem till sin tjej och sen ska han fara på jobbet. Och borta från sin tjej i 2 veckor. Så vi försöker göra ett snabbt ryck här på slutet. Nej, men annars går det väl ganska bra. Vi öser på för fulla muggar. I morgon ska vi fara och testa bilen. Se så den fungerar. Och sen raka vägen till Jönköping. Ja, det är väl ungefär det. Typ sen vi sist har vi fått den lackerad. Skruva av bromsaren. Fungerade inte. Ja, men det... Nu kanske får vi hoppas att allting lirar. Det verkar lira i alla fall. Så, det gör det.